precis som Kristianstaddagarna. Och premiären är på fredag. Musikal? Nej. Operett? Inte heller. Drama? Visserligen. Cirkus? Definitivt. Cirkusspel helt enkelt. I Hasse Alfredsons iscensättning av den tragiska historien om Elvira Madigan är alla känslor tillåtna. Och alla djur. Kameler, hästar, hundar och lamadjur. Och annat som hör cirkuslivet till. Den skådespelare som fick mest beröm förra året är med även i år. Han är inte bara en glad clown, Fredriksen. Han är ju en ganska tilltuffsad karaktär också. Ingen glättig clown kan man säga. Du fick ju lysande recensioner i fjol för den här rollen. Känns det betungande, ja? Nej, det är naturligtvis väldigt roligt att få bra recensioner. Men lite sådär, man kan känna att det finns vissa krav på en. Det kan ju vara lite betungande, men det får jag försöka glömma bort. Och när det väl är föreställning så kommer jag glömma det. När jag står här i manegen så kommer jag inte tänka på det. Mina damer och herrar, får jag lov att presentera vår stjärna Elvira Madigan! I årets uppsättning finns det med en riktig lindansös. Och i rollen som Elvira Madigan, en riktig danska, Henriette Bonde Hansen. För författarna Lars-Åke von Vulté och Jan Viren har cirkusspelet blivit annorlunda än vad de tänkt från början. När vi då kontaktade Hasse Alfredsson som vi känner, åkte upp till Stockholm och visade vad vi hade gjort och sedan diskussionerna där. På flygplanet tillbaka så undrar vad är det vi har ställt till? Jag menar, det är möjligt att vi hade tänkt oss det, men när det väl är effektuerat så är det fantastiskt. Det är fantastiskt, och det är också fantastiskt att den här egentligen lilla stan Kristianstad satsar på det också. Att föra ut det från storstäderna. Det är fint, tycker jag.